Follow fire, Mike. Hallå allihopa, välkomna till Fire Mike utan paket. Och vi har lite knutar på paket här, jag har ingen aning vad det kan vara för någonting. Men för att ta reda på det så tar vi öppna och kollar läget. Om jag hittar ingångarna där. Det var ett litet jädra. Jävlar. Den var bra tejpad. Ja, men vad fan. Ja, vi tar här nere då. Se om det underlättar sen att få upp den andra delen. Nu så, när vi fått upp så långt. Nu ska det vara lättare att dra den här. Ja, men det var ett satans vinklim. Eller klister. Nu ger den med sig. Nu bör den inte släppa. Jaja. Då får vi se. Vad är det här inne för någonting egentligen? Var det allt? Ja, det var alltid något som kom. Om ni undrar vad detta är. Så är det en laddad vape. Som man stoppar i batteriet där på vape. I batteriet. Eller i, vad heter den? USB-grejer som laddar den. Men så ser den ut. Roliga var den inte. Men de är jävligt bra i alla fall kan jag säga. Så det är lätt att hjälpa dem. Jag vet om dem sen innan. Underbara. Ha det riktigt bra. Så ses vi i en annan trevlig video. Tjingeling!